För det känner jag precis är det som Skansen skulle behöva. Och idag sker en demo av detta verktyg klockan 16.00 UTC. Då. Och hur det funkar det är att de söker med Q-numret. Och så får man upp bilder. Så går vi och tittar på fähuset från Noret. Nu är vi inne i Wikidata. Då har man, genom att man går och lägger in den här raden som jag pekar på man ska göra så får vi en ny tab här som är View. It. Och då går den och söker på alla bilder som har Fähuset i det. Nu verkar det vara den bilden. Så Går vi och tittar på den bilden. Så har vi våra bilder i det som heter Wikicommons. Men vi har börjat använda det som heter Structured data. Och här har jag då lagt in varje del av den här gården. Så går vi och tittar hur den strukturerade datan ser ut. Så finns färhuset med här. Och så har vi till och med position på den. Och det som händer nu det är att man går och söker med... Att nu står det på en artikel, den artikel som jag står på... ska vi se här... Här, farsi. Så är det samma. Nu har jag specialinställt här så att jag, när det är farsi här så får jag engelska här ute. Så då kommer det som är Q-numret. Och det är 72510. Så våra bilder är ju markerade med det här. Alltså med strukturerad data. Så går jag till en annat språk. Skansen finns väl på... Hur ska jag se? Längst ner brukar de finnas här. Där. Eh, italienska. Skansen, el primo del museo al aperto. Så kommer också upp den här. Va? Och går jag till sv svenska. så kommer den upp här. Går jag till hur ska jag säga, Nordiska museet så kommer det upp en, en tab här. Va? Så Det jag ser framför mig är att på samma sätt om alla museer, Skansen etc gör sitt jobb riktigt så skulle vi kunna ge eh, Wikipedia eller vem, vilken plattform som helst. Va? Men det här är en typisk integration då för de som ska skriva artiklar. Så skulle man kunna söka. Det gäller ju bara då att bilderna har strukturerad data. Och att man funderar över eh, hur det här datan ska se ut. Precis samma som vi pratar om museimiljöer. Och de består av byggnader. Så hur beskriver man bilder på ett bra sätt? Va? Vi har ju börjat beskriva bilder nu väldigt mycket mer. Så det här är ju från ett foto. Här borde man ju säga vilken vinkel det tagit, ett luftfoto. Eller vad heter det? Ett luftfoto. Ett, ja. Så här säger vi bara idag att det är Nordiska museet. Inget mer. Vi säger var, koordinat för avbildad plats. Det här är alltså, och där Lägger man in och, stil. och Det här är ju lätta saker att hämta för det hämtar man från kameran nu med moderna kameror. Och till, till liksom bilden tagen med, det är också strukturerad data. Så Nikon D72 är ett Wikidata-objekt i sin tur. Eh, och så vidare. Va? Så det här är ju en enorm möjlighet att eh, eh, kunna göra saker och ting. Jag, jag tänkte jag, jag gör en sökfråga. Så det man gör för att få det här att fungera man lägger in Wikipedia har svenska, engelska och så vidare. Vi har också en sajt som heter Meta. Och den, om jag har förstått det rätt, är för hela alltihopa. Så lägger man in en sån här rad. Hela den här. Så kommer det att synas på alla sajter. Även på Wikidata. Jag tror även det här har nu, få er, va? Och det är Antingen så försöker prata man idag kommer de att presentera det. Antingen så hänger man ju på dem och säger att kan ni inte lägga in en till? Eller så gör man precis bara en kopia av det här verktyget och så pekar man på alla svenska museer. För det är inget som hindrar att om alla, om museerna lägger upp det så skapar vi en egen här som heter eh, User Zavgo 60 Swedish Museum. Och så vidare. Så här kan man titta på hur man ska lägga in det. De, de är väldigt pedagogiska här att man ska lägga det i sin Global FS. Och sen tror jag de hade några exempel här. Så här har de Mary Cassat och då har de View där uppe. Och sen så får man se vilka bilder det är. Den här sidan som är ganska kul. Den kommer, jag kommer att länka den. Göra en sökfråga på alla Skansen objekt. Eh, och så kan man då peka på den så att man klickar på en länk så kommer man till den här sidan. Så tittar vi på Vosars huset Osnagården. Eh, nu är jag långt ifrån säker att den har någonting. Hur ska vi se. Där tror jag. Nej, äh, noll. Den hade noll. Den har inte börjat... Titta på. Vi kan se om vi kan ta Oxtorpsgården. Det här är ju en del av museala miljön. då får se om vi har kopplade bilder till det här. Och här är det också en grej som man borde ta och fundera över på sikt. Att liksom, är det bilderna kopplade till museala miljön eller är de kopplade till det huset eller båda och? Här kommer vi då, Så då är det 27 bilder som har strukturerad data. Och här vill, kommer jag då gå in och göra så att varje hus identifieras. Va? Det snygga jag har gjort, vi kan kanske gå till eh, Moragården. Det snygga som händer nu då när man börjar dyka ner i det här med strukturerad data är ju att man får. Man får ju hjälp ifrån. Här har vi Moragården. Ja. Ska se om vi har någon bättre. Det är ju att man får hjälp här kan vi se, det här har de, det varit inne. Så här har jag pekat runt så då ser vi då i bilden nu att de olika gårdarna är identifierade. Men på samma sätt så om jag går till eh, gården. Fähuset från Norden. Så nu har jag en plugin till här nere då så gör det allting lättare. Då söker den ut det objektet i Openstreetmap-kartan. Som är kopplat till det här Q-numret. Så går jag dit. Så kan jag alltså se att jag har delat upp de här gårdarna nu. Så då kan jag se att den gården är kopplad till den. Kommer vi att se den gården här nere. Där. Denna så alltså kopplad då till det här nu, men Nu vet jag inte varför de inte varit klickbar eh, Så den gården är då Sääs Tittar vi här nu så är det bara en bild som den hämtar. Och det är då syns den där. Men Sääs borde ju finnas även på Den här bilden va? Och även på den här bilden. Och det, så det blir ju rätt mycket kurera. Nu ska vi se. ses här brät. Sjuan. Där borta har ni inte det. Nej. Så är det, solen har checkat. Så vad jag gör då, då lägger jag in den byggnaden i det här. Och då säger man att den avbildar, motiv, depict på engelska. Så. Så nu har jag lagt in den och så sparar jag ner den. Och då får man gå längst ner. Och det här är alltså Wikibase som ligger i botten. Och sen finns det då ett verktyg här som heter Add Structure Region. Och då så säger den att vi har inte lagt in det här nu och så går jag och markerar den på... Och då var ju sjuan då. Och sen ska vi då koppla artiklar till det här och så vidare och så vidare. Och så, vidare. så nu har vi Justice rigen. Så har jag enorm tur nu. Så slår den här igenom direkt. Jo, ja, det gjorde den. Eh, ibland är det så att det, det här är ingen transaktionsdatabas, utan en grafdatabas. Det tar en stund innan den slår igenom. Så nu kan vi se då. Eh, det är väl den. Och ja, det är den och så är det där. Då. Så då har vi bilder på dem. Och det är alltså det nya nu. Och det här skulle ju lika gärna kunna vara en sökning som går till alla Sveriges museer. Och att det visas upp så här. Så att man har, jag har, vi har gjort liknande grejer när det gäller... Nu ska vi se här Om vi går på Alfred Nobel. Så har jag skrivit en grej. Så att när jag står på Alfred Nobel här så kan jag bara koppkicka på den och så går jag till ett svenskt initiativ som heter eh, Svenskt porträttarkiv. Där en person har skannat in 900 000 bilder. Så vill jag ha den här bilden till mig eh, så klickar bara på den och så har vi skrivit en, en importfunktion. Och så har jag lyft in bilden till det Men då flyttar vi ju bilden. Va? Eh, och sen så kan man använda i artikeln. Det snygga med det här nu är att Går jag till Alfred Nobel på något språk, eller på... Ja det måste till Wikidata, det finns inte på Wikicomas. Det kanske är förklarligt. Så går jag till Wikidata här på QR. Så, eh, så får jag upp då och borde den nästan komma upp här. Men jag har inte lagt på metadata på den, så är det felet ja. Eh, så om vi går tillbaka till min sista gubbe här då. Och det är det som är det nya nu som är jättebra att man ska göra men det blir ju också ett steg till. Va? Så här har vi Alfred Nobel och då ska jag säga att den avbildar Alfred Nobel. Va? I Wikipedia idag så jobbar folk mycket med kategorier. Och då har en kille skrivit ett tillägg då. Så då kan jag göra så att jag har alla bilder här. Så kan jag gå ner här och har jag en sak som står STD Structure Data Commons. Och då kan vi se att alla de här har motiv då. Men vi, här har vi inte det. Så då kan jag bara markera de två. Eh. Ja. Och sen så säger jag Set Target. Och då föreslår han, vilka, är det hästen, är det tåget eller något? Och då säger jag, vi ska sätta att, mm, mm, eh, motivet för de här två som är här nere. Eh, och så klickar jag på den och då kommer den att köras. Så då skrivs det in i deras metadata. Så det finns, som är, det här med gadget och allting, det skrivs enormt mycket i verktyg. Va? Och den här killen som har skrivit det här, han är överjäklig så han har massa snygga tankar, tycker jag. Eh, och här kan man ju fråga sig vad ska det här föreställa då egentligen? Då ska det inte föreställa Alfred Nobel utan det ska ju kanske någon byggnad och så vidare. Va? Och här har vi då tre gubbar, det borde ju vara fyra. Va? Robert, Alfred, Ludvig och Emil. Emil Och så vidare. Va? Mm. Så det här tror jag är en, en... Ihop med det här med grafen att man kan se det visualiserat så kan man ju även se då hur strukturerad data eh, gör nya saker enormt möjliga. Va? För det, det vi kan göra nu, det är ju att den här bilden, man markerar de här olika delarna och sen kan du hämta från, från artikeln. Då. Det är det som är det spännande. Då. Mm. Hör av dig om du har frågor om det här, för jag är... Det här har jag trott på jättelänge och nu kom det. Då. Och det intressanta tycker jag idag är eh, dels att det släpps och sen hur, jag ska försöka vara med, hur kan man enkelt lyfta in fler museer? för Vi skulle ju vilja ha alla världens museer skulle kunna sökas. Och då pratar man liksom att man gör en federated search. Så står man här så borde museet i San Marino också komma upp i en frik, Gärna i samma frik va. Gärna rankade och så vidare. Så många Aktiviteter görs ju med bilder. Vi kör ju också med machine learning Nu är det här bara... Finns personer, markerar det hela, så kommer den upp i träffen. Det man skulle kunna tänka sig på sikt är ju att man jobbar med... Eh, man står på Nobelsläkten och så säger man att den består utav och så söker man på bilder på allting som är relaterat och så vidare. Va? Eh, och där skulle man ju också vilja ha att Artiklar, fataburen artiklar märks upp mycket, mycket bättre. Va? Det jag har gjort är ju att märka upp... Jag eh, eh, har hjälpt till med till med riksdagstrycket. Och gjort wiki datavärden bättre. På så sätt att... Eh, vi har, håller redan nu på, på i princip, tror jag, jag säger 95 procent av alla riksdagsmän över tider och vilka partier de är. Och då har vi gjort så att vi kopplar dem till en bok som heter Tvåkammarriksdagen. Och då står det Lagerbielke i Älvsjögård. Så han hette då Johan Gustav Lagerbielke i Älvsjögård. Och det betyder att i texterna i riksdagstrycket så står det inte Johan Gustaf, man använder inte utan om det kan, det kan stå förtydligande där, så står det Lagerbielke Älvsjögård pratar. Och då sitter några killar på Uppsala universitet och jobbar med machine learning Och har då gjort, jag ska se här. Här är ett till exempel, Benedicks i Gysinge. Så vi håller reda på honom, har byggt eh, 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 vilken ...vidkidatobjekt för honom. Och där håller vi reda på att innan riksdagen kallades han Benedikt Gysinge. Han fanns för andra kammars parti i den här valkretsen. Det är också objekt från 67 till 69. Det här är lite intressant då för han har ingen parti kopplat till sig. Det var väl innan partisystemet kom då. Men sen har vi också varare född och så vidare och så vidare. Som strukturerad data. Så går vi ner här nere och tittar vad gör riksdags de här killarna som sitter på Uppsala universitet och kör maskinlärning, det är något eh, Välfärden i Sverige heter projektet. Det är att de använder ett format som heter TEI. Och i det TEI-formatet säger man att den texten att försvara ska ha en stark är uttalat av Q5711655. Och går in och tittar i vilken avgift Q5711, det är Arthur Engberg där vi har hans eh, Eh, bild. Så det här betyder på sikt att eftersom de har strukturerat data om sina texter <hör> så skulle vi kunna gå in och göra samma sökning. Vad hette han nu då? Arthur Engberg. Idag får vi 13 bilder på honom. Men det är för att det ligger som strukturerad data. Men man skulle ju lika gärna kunna tänka sig att Arthur Engberg kopplas till hans texter som är skrivna i riksdagen. Så står vi på svenska artikeln. Han har vi förhoppningsvis en svensk artikel. Här kan vi se hur vi har lagt upp honom. Då. Eh, och det som är det intressanta här det är ju att vi börjar gå mot det här i machine learning då. Att, Och då använder man någonting som heter named entity recognition. Det betyder att i ett namn i en text ska kopplas till en entitet, till ett objekt. Ett objekt typ Q5711655 som de gör nu, eh, riksdagsgubbarna. Så vi kommer nu, om de skickar in en textsträng och säger, har vi vilken data, Artur Engberg? Ja det har vi, det behöver inte vara unikt. Har vi Jonas Artur Engberg? Ja, har vi Engberg i Uppsala, Engberg i Malmö, Engberg i Stockholm och så vidare. Så det här som är alias här borta, det brukar jag tänka mig som att det används för att hitta alla möjliga och alla omöjliga namnformer. Börjar man gå ner till folk som håller på och skriver eh, gör observationer på djur och så vidare, då kan det ju stå M liksom säljer eller något sånt där. Va? Så då ska det in här för att göra det lättare för dem som gör learning att göra den här kopplingen. Va? Så strukturerad data ihop med sånt här är enormt viktigt. Så går vi ner ännu längre så har vi det som vi alltid har haft. Då. Här har jag en speciell plugin så jag ser vilket Q-nummer saker är. Det blir lättare att tänka till då. Så han är följd i Hassela för församling som ett eget objekt. Han är död i Härnösand som ett eget objekt. Han är politiker och sånt och här har vi då lagt in att han är politiker och då finns det en trovärdig källa i form av svensk biografiskt lexikon. Han är tidningsredaktör. från eh, Och sen så har vi vilka eh, befattningar han har haft. Då. Här verkar jag inte ha kopplat till Svenskt porträttarkiv. Ja, där har vi gjort det. Eh, och då har den boken skannats in i det här projektet där en man har gjort 900 000 skanningar av människor och jag tror 500 000 av det hela. Så här Engberg... Sen brukar jag göra faktiskt så att jag går in, jag har en fil här nere. Så att den där var, här var inte färdiggjord. Så går vi och tittar på den. Där. Och så går vi och söker efter Engberg. Där har vi honom. Och då är han med i bok 1, 3.02, bok 3, 2.09 och så vidare. Så då brukar jag lägga in en bok så att det kommer upp i citatet i, i artikeln. Kommer det då upp att... Eh, jag brukar skriva så här då att jag skriver band... 3 var det va? Och sen sida 308. Så. Så, eh, så där brukar jag göra som en citering. Så här kan man se hela boken. Man kan se han är omnämnd som det tog jag bara första och sen så när jag gjorde det 21 mars. Eh, och sen så har vi då alla hans eh, Eh, här är ett annat sån här program som gör att jag kan kopiera referenser. Det går ju lite fortare då. Och så vidare. Jag ska fortsätta med det här. Och här har vi då hans olika namn. Vi vet idag inte när han, de, han bytte så kallas från Ängberg i Uppsala till Malmö och så vidare. Så vi har gjort bara ordningsnummer så vi vet att i Härnösand, det var det som var sist och så vidare. Sen så försöker vi ha med vem som beskriver. Här har vi källor på att han var Sosse och där har vi då även kopplat till ett projekt som heter Runeberg. Så där har jag gjort, gått in och tittat på vilken sida finns den här personen och så här skulle man ju kunna göra med Fataburen också. Då. Här har vi inte gjort det här med Med, med Tej tyvärr. Eh, men det, det är liksom. Eh, eh, Det är ju bara att peka på bokens sida är ju ett lyft. Va? Och sen så har vi då att vi beskriver vilka böcker är det som beskriver honom. Och det här har vi då att Sveriges riksdag porträttalbum, att tvåkammarriksdagen boken beskriver honom, att Sveriges biografiska lexikon beskriver honom. Jag brukar ha referens här men det hade vi inte. Och Publicistklubbens matrickel beskriver han. Sen har jag ytterligare ett tillägg här så du ser jag att de här människorna har lagt in det. Jag tycker det är snyggare att lägga det under så här. Så det ska vi se? Och Här finns Publicistklubben. Och här blir det ju samma sak då att här har de OCR-texten men då är det ju bara text. Och det man vill ha är named entity recognition. Så att man förstår att den här Arthur M. Berg är den och den personen. Så skulle Runeberg som är ja, några hundra eller tusen eh, sidor skulle ju också kunna bli en del av det här konceptet att eh, eh, ha en freak som visar artiklar. Libris Kungliga Biblioteket har ju försökt jobba med strukturerad data. Jag tycker att de har lämnat startgroparna det de är enormt svåra att diskutera med. Jag flög ner och stod bredvid dem i Bonn 2017. Och De, de, de är helt... Det är inte utåtriktade människor. Så jag står bredvid dem och pratar och eh, händer det liksom ingen... Eller jag står bredvid dem bara. Och så, efter tror jag, tio minuter, ja hej. För de visste att jag var från Sverige. Då. Jag var nere i Bonn på en biblioteksmässa. Och jag hade ställt massa frågor. Eh, och då sa jag, vad använder ni vårt liksom ingen push i dem, för det här är ju ett sätt att, att få ut eh, saker och ting och bygga sådana här verktyg. Eh, och, och det, steg ett är att knyta ihop all information på rätt sätt, göra hemläxan. Steg två är ju sedan att göra API så andra kan komma åt det på ett lätt sätt. Det är liksom, man skulle kunna tänka sig att det finns ett API för hela svenska kulturarvet, att det här ligger hos er. Med museerna. du vill det kanske k söka och de där. Jag är lite rädd att det körs ett eget race eh, på, på saker och ting. Va? Ja, eh, Men jag ska försöka gå och lyssna på dem och prata med dem. Så att de springer åt rätt håll.